måste göra det lätt att äta rätt. Sättet vi producerar och konsumerar vår mat gör oss och planeten sjuka helt i onödan. Och det här måste vi förändra akut. Det är en kris. Därför bjuder Reformaten in till matprat under 7 fredagar från Mellangården. Live! Kan man säga är på topp. Alla tror kanske att vi ska prata Sverigematchen som vi precis vann, men vi ska faktiskt prata baljväxter. Det är nämligen så att jag har en fantastisk panel här och vi ska diskutera det som också är världens tredje största växtfamilj. Det finns runt 650 släkten av baljväxter och över 18 000 arter. Till baljväxter räknas bland annat ärtor, bönor, kikärtor och linser. Men även lupin, jordnötter och soja räknas in i den gruppen. Vi producerar rätt mycket baljväxter i Sverige, men majoriteten av går faktiskt till djurfoder. Det som främst odlas till människor är då gröna ärtor. Men baljväxter i allmänhet och svenska baljväxter i synnerhet är ju verkligen i blickfånget. Det anses ju vara en viktig komponent i vår omställning till en mer hållbar livsmedelsförsörjning. Inte bara för att det bidrar till mindre utsläpp, utan också för att det är näringsrikt. Vi alla har väl hört talas om det här kända proteinskiftet vid det här laget. Men frågan är helt enkelt, kan baljväxterna ta ett större plats i vår svenska vardag? Och har vi kapacitet till att odla dem? Det är några av de frågorna vi ska försöka svara på idag. Och jag låter helt enkelt våra paneldeltagare introducera sig själva. Och vi börjar med kockarna för helgen, som även kan presentera vad vi har lagat för mat. Vad roligt. Fabian heter jag. Driver en restaurang som heter Kalf och Hansen. Tillsammans med Rune då. Och den maten som vi har lagat idag. Vill ni veta mer om den? Eller? Jättegärna. Ja. Då har vi utgått från baljväxter. Så vi har gjort en sallad med quinoa. Den första, vi har egentligen byggt hela menyn på det första utav allting. Så det är den första gurkan för säsongen som är svensk. Och sen så är det den första salladen som vi har fått tag på. Och sen så har vi gjort en dressing på en flädervinäger. Så allting är det första utav det. Vi har blandat upp det, gjort rårörd rabarber, picklad chili och sen så stekt sparris och sen så en hummus på gulärt. Och frikadeller då. Vi har gjort frikadeller också. Gulärtsfrikadeller som vi steker på grillen. Det var våran mat helt enkelt. Vill du presentera dig? Jag heter då Rune Kalf Hansen och är också kock och tycker som sagt att när jag producerar ekologisk mat är superviktigt. Sen måste jag bara säga också, jag är också dansk. Så jag tycker att Danmark var jätteduktig igår, men de förlorade. Ja, tack så mycket. Ja, hallå allihopa. Jag heter Sara Järfors och jag är projektchef för en livsmedelsnod som ligger i Södertälje som heter Matlust. Och vi jobbar med olika former av stöd till små och medelstora företag i Stockholmsregionen i livsmedelsbranschen. Och det vi gör är att vi har utvecklingsprogram, innovation, affärsutveckling, lean, har olika tematräffar för att få de här företagen och hjälpa dem att bli mer hållbara, anställa fler, bli framgångsrika helt enkelt. Ja. Hej, jag heter Gunnar. Gunnar Backman kommer från Nordisk Råvara. Och vi är producenter utav svenskt ekologiskt växtprotein. Det är så att vi tror att mycket av det protein som kommer från växtriket måste vi importera från främmande land långt bort iväg. Men det visar sig när man tittar närmare på saken att mycket av det som vi importerar, det går alldeles utmärkt att odla i Sverige. Och det är också så att vi har haft en tradition att odla mycket mer växtprotein i Sverige. Och i början på 1900-talet så slängde vi ut ungefär 75% av de olika grödor som vi hade på åkrarna på den tiden. Och vi slängde ut babyn med badvattnet, för där fanns det jättemycket fint protein och framförallt oerhört fina smaker. Så i Nordisk Råvara så lyfter vi tillbaka in det förlorade kulturarvet och gör det tillgängligt för dagens konsumenter. Vad roligt att ha er här. Jag är ju lite fan av er alla fyra om jag ska vara helt ärlig.
Men jag tänker vi börjar med en enkel fråga. Vilken baljväxt är er favorit och varför? Jag kan börja då eftersom jag har micken. Det finns flera stycken så det här är ett väldigt svårt val. Carl Fansen här, Fabian och Rune nämnde ju Vreta gulärt som är en urgammal lantsort som har väldigt mycket mer att erbjuda än den vanliga gulärten som vi har ärtshoppan på. Men jag skulle nästan vilja slå ett slag för dels linser som är så otroligt bekvämt för det moderna kosthållet. De kokar på en kvart och det är underbara smaker och det går att göra vad som helst från sallad till biffar. Men höjdaren är nästan gråärt. En riktigt härlig gröda som det går att göra biffar och falafel och bullar och bullar och hamburgare. Därför att den är så väldigt smakrik. Det har mycket nötighet och sånt där. Och sen så har den också en benägenhet att bli frasig och få en härlig stekyta. Så den tycker jag är den tar priset, topplaceringen. Ja, alltså min favorit är också gråärt. Fast jag skulle faktiskt säga generellt så är det svenska baljväxter som jag föredrar. För att det är så stor skillnad på svenska baljväxter upplever jag. Om man tittar gråärten eller den här gotlandslinsen eller gulins. Den har en helt annan textur och det känns som att man blir mycket mättare på det. Och jag vet inte om det har någonting med vårt klimat att göra. Men att generellt så tycker jag att svenska baljväxter är jättegoda. Sen min favorit om man tittar på gråärt, det är ju den här A2O som finns färdigkokt i burk. Alltså den är ju helt suverän. Det är en, liksom, jämför den med en vanlig kikärt. Kikärtsburk. De kikärterna, de blir ju ofta så himla mjöliga. Medans gråärten, den är ju liksom som du säger, så här nötig och alltså asgod att ha i salladen, bara hälla på. Så det är min favor. Mm? Ja, jag hänger på dig för det variationen är fantastisk. Gråärten är god, men jäklar vad less jag blev på den. För jag åt den så jävla mycket. Och då var det så roligt, för då finns det något nytt istället. Och variationen är fantastisk. För konsistensen är så olika från de olika. Så man får en naturlig variation om man äter lite olika. Jag tycker det har varit så himla roligt nu att få testa så många olika typer av baljväxter och olika sorter. Alltså både från den här gula ärten som man kan, som idag så har vi gjort en, både en hummus och sen så en frikadell eller en falafel. Och likadant med rättviksärten. Att det får att det smakar mycket och har olika typer av konsistenser i sig. Men min favorit just nu, som också är relativt ny för mig, är den quinoan som vi använder, som är oputsad, som heter Viking. Och då kokar vi egentligen bara upp vatten, låter det, häller i, efter vi har sköljt av quinoan, ligga i vattnet. Och sen så får den här, den går inte ihop sig, utan att den blir nästan som en bulgur eller något liknande, som blir en helt annan textur och konsistens, och att det blir som så här, det här skalet och oputsade är fantastiskt gott. Men det är en jättebra segway, Gunnar. Är quinoa en baljväxt då? Jag var lite osäker, för att jag tänkte så här, min favorit är ju er quinoa. Den äter jag ju liksom veckovis. Nej, det är inte en baljväxt. Men då har ju vi... Fuskade jag nu eller? Förstör du? Nej, men jag ville också svara quinoa, men så insåg att det är inte en baljväxt. Då satt jag här och funderade lite på vad jag skulle svara istället. Jag kan säga kort då att quinoa är en molla. Och mollor har vi många i Sverige. Svinmolla, mjölmolla. Och många bönder betraktar dem, och trädgårdsodlare för den delen, betraktar dem som ogräs. Men de har alltså nyttiga små frön. Och i quinoan så är ju den... framavlad då, så att den har fått väldigt stora och fylliga och näringsrika frön. Quinoa är fullvärdig kost. Det är världens käk. Och det roliga är i sammanhanget att vi har ju då börjat importera quinoa från Sydamerika och en del andra länder. Men vi har alltså odlat quinoa i Sverige. I Runebergs frökatalog från 1853 så kan man köpa Chinopodium quinoa. Det är otroligt. Ja. Men du, varför odlar man inte... Alltså, för jag vet att man odlar mycket quinoa i Peru, eller hur? Nu ska vi verkligen inte fastna vid quinoa. Men har vi ett liknande klimat? Eller varför odlas det inte mer quinoa närliggande till där vi är idag? Jag tror att det
Det är odlingstraditionen. Vi har inte haft det så tydligt i vår odlingstradition. Och så att säga, vi har inte haft tillgång till de här framförädlade sorterna som avkastar väldigt bra med frön. Så det är nog orsaken. Så därför har vi importerat quinoa. Men så att säga, eftersom det är en molla och mollorna trivs väldigt bra på våra breddgrader och i Peru, Colombia och Bolivia där man odlar väldigt mycket quinoa, så är det ju väldigt lika klimat som vi har. Alltså det är sommartemperaturer. Men fördelen med quinoa som vi odlar i Sverige, det är att här har vi fler soltimmar eftersom vi ligger norrut på sommaren, så har vi väldigt mycket soltimmar. Vi har högre humushalt och alltså mycket bättre näringstillgång i marken. Vad får det för svar på själva quinoan? Jo, den blir mera fullmatad med näring. Det blir mycket mera smakutveckling. Den mognar långsammare och hinner ta upp väldigt mycket näringsämnen samtidigt som den får väldigt mycket sol och fotosyntes, vilket gör att den drivhuseffekten, så att den gör att det tar upp väldigt mycket näring, blir väldigt god. Och det sätter sin prägel på smaken. Alltså, det går inte att jämföra en importerad quinoa med en svenskodlad quinoa på samma dag. Alltså det finns så oändligt mycket mer smak och fyllighet, arom och mustighet i en svensk quinoa. Och sen så måste jag nämna då, eftersom Fabian var inne på det finns två sorters quinoa. All kommersiell quinoa är ju borstad. Det vill säga man borstar bort fröskalet därför att det finns någonting som kallas saponiner, som är det här beska som man brukar skölja bort på quinoa. Men det finns alltså en quinoa som inte har så höga halter saponiner. Det räcker med att man sköljer den. Man behöver inte borsta den. Det vill säga att den har fröskalet kvar. Och då blir den inte så här klibbig och grötig, utan den blir precis som Fabian beskrev. Den blir alltså fluffig och frasig och faller sönder väldigt snyggt i sallader och sånt här. Och har också mycket mera smak och sånt att erbjuda. Så att quinoa finns det olika sorter. Vad heter den sorten då? Den heter det finns, den borstade heter Titicaca och den andra heter, dröj ett ögonblick, Vikinga, ja. Precis, Vikinga heter. Men du, kortfattat Gunnar, kan inte du berätta lite om nordisk råvara, en sån här hisspitch på vad ni gör egentligen, för den som inte vet. Vi upptäckte för ett antal år sedan, min kollega Thomas som har varit med och skapat Nordisk Råvara, han och jag som har grundat företaget, att vi importerar kolossalt mycket mat. Samtidigt så går våran jordbrukssektor och landsbygden, stora delar utav landet, lite grann på sparlåga, har väldigt stor potential att kunna odla mer utav maten som vi själva äter. Och vi tycker att det är en grundläggande tes att vi vill odla mer här nära av klimatskäl och för att ha transparens och se var maten kommer ifrån och gynna våra egna bönder och skapa intäkter på landsbygden. Så vi börjar titta, vad är det för någonting som vi kan odla i Sverige utav allt det vi importerar? Det visar sig att det är ju det mesta. Så att vi satte igång och prova och odla baljväxter då först och fick fram ett antal olika sorter. Första sommaren tror jag vi hittade 40 olika sorters grödor som vi kan odla i Sverige, det mesta baljväxter. Och på den vägen är det. Vi fortsatte odla och byggt upp ett nätverk utav över 30 gårdar som har alltså produktion idag, storskalig produktion för nordisk råvara. Men det som är spännande också, det är att vi har inga mellanhänder. Det är de här gårdarna och sen är det vi. Gårdarna och vi tillsammans tar det från skörd, vi rensar, torkar, skalar, förädlar hela vägen och lägger det på sig. Så att det gör ju att vi har korta avstånd, inga mellanhänder, och därför kan vi hålla rimliga priser samtidigt som vi har lokalt ekologiskt producerat gröda av väldigt hög kvalitet. Det är lite spännande. Men då vänder jag frågan till dig, Sara. Du får ju representera lite skola och kommun nu. Och jag vet att ni har jobbat mycket med nordisk råvara. Hur är det att implementera baljväxter till kidsen? Funkar det? Ja, det är inga problem. men alltså Södertälje kommun har ju jobbat i ungefär 20 år för att på olika sätt bidra till en mer hållbar matproduktion och konsumtion. Och framförallt att försöka öka den. För att om man tittar Södertälje och hela Stockholmsregionen så bor ju nästan 2,5 miljoner här. Samtidigt som vi bara har 3% av jordbruksmarken i länet. Så att vi är ju väldigt, väldigt sårbara och behöver liksom öka produktionen, och vi behöver också få den väldigt mer hållbar. Så att det har vi jobbat på. Då har vi sett att baljväxter, det har man ju i princip inte odlat överhuvudtaget. Vare sig i Stockholmsregionen och inte så mycket. Det har ju mest varit gröna bönor och gula ärtor. Bruna bönor, möjligtvis. Så att
Det vi gör, det är ju att vi redan från förskolan börjar introducera svenska baljväxter, linser, ärtor, bönor. Att de får smaka av, att de får vara med och tillreda de här bönorna. Och sen att det liksom blir, det blir som en del i deras pedagogiska, ja, i pedagogiken helt enkelt. Då har jag en följdfråga. Blir det liksom som bara lite ärtor, eller gör ni liksom andra produkter av de här råvarorna? Eller hur liksom serveras det till barnen rent, ja, praktiskt? Alltså, i förskolan då jobbar vi mycket med rena råvaror för att de ska få smaka och liksom se råvaran. Men sen när vi kommer till skolrestaurangerna, där är det ju bufféer. Och då jobbar vi väldigt mycket med såna olika spreads, som till exempel hummus. Att där har man istället för att ha, det var lite det som ni gör, att man har istället för att göra traditionellt med kikärta som inte går att odla så bra här i Sverige, eller den är ju mest importerad i alla fall, så har vi gula ärtor istället. Så att vi har liksom, ja, att man bara är, och att man har i salladsbufféerna att man använder svenska baljväxter och har väldigt mycket baljväxter i salladsbufféerna. Man pratar ju mycket om baljväxter, och det här är öppen fråga till er alla, i form av proteinskiftet. Men om man bara pratar hummus och byter ut kikärtorna mot svenska baljväxter, det är ju inte riktigt där vi ser proteinskiftet, tänker jag. Vi behöver ju byta ut den större delen av tallriken. Ser ni några utmaningar i det? Förstår ni min fråga? Vi pratade lite om det förra veckan i spannmål, att sådär, om det bara blir det som är på sidan hela tiden, så gör det ju inte den största skillnaden. Vi behöver ju att majoriteten av tallriken faktiskt förändras. Ja, men det har du helt rätt i. Det är helt klart i denna sätt att laga mat på. Man måste tänka om. Men det hade ju varit hela resan från kött och fisk till vegetarisk mat. Att plötsligt ska det gröna hamna mitt på tallriken. Och för min egen del i alla fall, som har lagat mat hela livet, då är det självklart att det har varit en utmaning, men en rolig utmaning. Det är ju det där man måste hitta, att man vill göra det. Och för vår del är ju, alltså, nordisk råvara är ju rena julafton för oss, för då har vi en möjlighet att få in ett protein som vi vill ha istället för kött och fisk, och vi kan jobba med det, och vi får en massa olika produkter som vi kan hitta på en massa olika recept med. Men det är helt klart, det är helt rätt. Man måste tänka om in i skallen och förstå att man ska jobba på ett annat sätt. Jag kan fylla på där att jag tror att vi är vana att se den här tallriksmodellen, att det är en proteinbit i mitten och sen så är det stärkelser och så är det lite grönsaker och sådär. Jag tror att vi behöver återuppfinna tallriksmodellen och tänka på den mera som kanske en mesetallrik, va? Det är mängder av olika saker och proteinet finns på olika ställen. Det finns i en liten vegoboll, det finns i hummusen, det finns kanske i nötter och andra proteinkällor och så vidare, va? Så att vi komponerar mattallriken på ett medvetet sätt, på ett nytt sätt, och använder smaker och sånt här i kombinationer istället för att ha bara en huvudsmak, att nu är det liksom järpar och gräddsås liksom. Utan jag tror att vi kommer att bli mycket mer kreativa med mattallriken allt eftersom vi lär oss de här grödorna. Där tänker jag att ni kockar har ett jättestort ansvar egentligen, för det. Då blir min följdfråga, har vi i Sverige en matkultur som är enkel att anamma de här baljväxterna, eller behöver liksom vi i Sverige förändra vårt sätt att äta för att kunna ta till oss det här? Jag tror att det är precis som du säger, att det, alltså, alla vi som håller på med mat eller lagar mat eller har ett jättestort ansvar till att hitta en förändring eller en annan sätt att tänka på det, så att det inte blir att man ska hitta samma rätt som har animaliskt protein och göra det med baljväxter, utan att man hittar nya rätter, hittar hur man kan få fram det och sätta egna smaker på det, att man hela tiden försöker sätta ord på den smaken på den baljväxten för hur man kan lyfta det, så att man inte bara smaksätter med chili eller vitlök med det som man känner igen, för att hitta någonting som är nära det. Och det är otroligt roligt just med att det kommer fram så många nya former och också, eller de är ju supergamla, men för oss nya, som ger en möjlighet att kunna vara kreativ med det. För när vi öppnade upp restaurangen 2014
Då, jag är ledsen, men vi importerade kikärtor från Kina då. Och även fast vi har varit stenhårda på att det ska vara 100% ekologiskt från att vi startade. Och har velat driva det framåt. Men har under den vägen också kunnat hitta sådana samarbeten som till exempel med Nordisk Råvara. Som har gjort det möjligt till att kunna tänka på ett nytt sätt. Kunna få en helt annan förståelse och kunna använda de baljväxterna på helt andra sätt. Och det är fantastiskt kul. Det är bara jätteroligt med den typen av variation. Och att förhoppningsvis ska det kunna komma ännu mer råvaror som man kan tänka på samma sätt med. Hur jobbar man med det där i skolan? För det är, man pratar ju mycket om proteinskiftet. Och jag tänker att proteinskifte betyder ju egentligen att vi går bort från animaliskt protein. Och då är ju väl baljväxter typ lösningen på problemet, känner jag i alla fall. Men det betyder ju att man kanske måste börja med att byta ut järparna mot en ärtjärp, eller vad man ska säga. Är det så man jobbar i skolorna liksom, eller försöker man ändra barnens sätt att se på hur man äter protein i tidig ålder? Alltså så här, det här med proteinskiftet, min åsikt är ju att det har fått en lite snedvinkling. För att det är inte, alltså lösningen är ju inte, jag tycker absolut inte det att bara, ja men nu går vi över från kött till baljväxter, utan titta på andra vegetabilier. Och då är det ju till exempel spannmål, kulturgrödor. Där har du ju jättemycket bra protein i massor av olika kulturgrödor. Som alltså dinkel och olika former av havre, korn. Jättebra proteinkvalitet i de här spannmålen. Så att det är någonting som vi kommer jobba väldigt mycket med framöver i Matlust, att försöka stötta företagen i att komma ut med produkter, bra, riktigt bra spannmålsprodukter. Så att det vi jobbar med i Södertälje utöver baljväxter, det är ju att se till att i våra stora salladsbufféer som vi har, så har vi alltid sallader med olika former av kulturgrödor, spannmålsprodukter. Så att korn eller havre, nakenhavre, havreris. Det finns en uppsjö av olika spannmål som innehåller väldigt mycket protein. Så att det, just det här med att nå ut med, alltså vad är det som är nyttigt och hur ska man äta? Alltså det är väldigt svårt, upplever jag, att vara konsument idag och välja rätt. Gillar barnen det? För det blir i slutändan det viktigaste, jag tänker som kockar. Det måste ju vara gott, man måste ju vilja äta det. Annars spelar det ingen roll vad som finns där. Alltså om det är rätt tillagat så tycker de om det. Är det inte det, då tycker de inte om det. Så skulle jag säga. Sen är det ju, om man då till exempel tittar på, vi utvecklade, hjälpte Nordisk Råvara att utveckla en gråärtsfalafel till exempel. Och den måste man ha. Man måste ha lite mer olja i ugnarna. Annars blir de jättetorra, för de är så fulla liksom av protein. Så att, och gör man inte det på rätt sätt, då blir den ju liksom torr. Så att det ställer högre krav på kockarna. Ja, jag tänkte bara säga att det behöver ju inte bli ett 100% skifte. För det är lite det där du var inne på, hur man lagar mat. Om man kokar en gryta, en gulasch till exempel, då kan man ta bort 80% av köttet och ändå smakar det jättemycket kött. Och så trycker på med grönsaker och baljväxter. Och så är det ju med en köttfärssås, så är det i många fall. Det är det att man tänker om, men man behöver liksom inte alltid tänka att man tar bort det traditionella proteinet. Du frågade förut om det framställs produkter också, bland annat för skolor då. Och nu som konsumenter så ser vi också det, att det kommer väldigt många vegoprodukter. Men om man tittar på dem där lite närmare så ser man att de innehåller väldigt mycket. Det är väldigt lång ingredienslista för att de ska fungera. Och de är ju gjorda efter gamla koncept många gånger. Nu ska jag inte såga alla, för det finns väldigt bra produkter också. Men många gör ju det gamla industriella maneret liksom. Men vad man missar då, det är att de här baljväxterna har ju ofta en funktionell förmåga. Att de kan binda ihop en burgare och de kan ha olika så att säga, funktionella roller vid sidan av att de är en proteiningrediens så att säga. Och där märker ju vi att det behövs mera kunskap i industrin om vilka möjligheter som finns att göra många produkter på rena baljväxter och korta ner ingredienslistan. Man kan alltså göra en underbar baljväxtfärs på två ingredienser. Och den är formbar. Du kan få en formbar färs. Tre ingredienser om vi räknar salt.
Så att det är inte, konstigt och massa, det är inte behov av en massa tillsatser, utan det går att göra väldigt enkla, rena produkter med väldigt enkla medel. Men man behöver lära sig var funktionerna finns och hur det går till och hur man får fram smakerna. När jag ändå har det på tråden, Gunnar. Om man pratar lite produktion här då. Just nu i Nordisk Råvara, behöver ni fler bönder eller behöver ni fler kunder? Liksom, vart är ni i er process? Vi är i en kraftig tillväxt, kan man säga. Vi räknar med att dubbla vår produktion varje år, därför att vi ser den här efterfrågan öka. Är det hos privatkonsumenter eller framförallt restauranger? Eller vad är er första största kund? Liksom? Vi är i första hand ett råvaruföretag. Vi heter ju Nordisk Råvara och vi inriktar oss i första hand mot sådana som producerar mat för att antingen servera på restaurang eller i skolor eller i annan foodservice. Och vi riktar oss mot industrin. Vi finns även, vi är tillgängliga för konsumenter, men vi finns inte i alla butiker. Många ICA-butiker väljer att själva ta hem våra produkter. Lidl har oftast Nordisk Råvara på sina hyllor och många andra butiker, inklusive Coop och Axfood. Men vi har inte som strategi att nå ut till konsumenter, för att det är för ett litet företag som vi en ganska tuff match att ge sig in i. Sen har ni faktiskt en fantastisk webbshop. Det vet ju jag som jag handlar från den hela tiden. Vad kul att du nämner det. Nej, men alltså, vi når ju alla konsumenter via e-handel. Men om man pratar era producenter, odlar de bara ballväxter eller är de också producenter av andra grödor? För jag vet att det finns en växtföljd som är rätt hård när det kommer till just ballväxter. Var sjunde år kan man odla en viss sort av gröda. Ja, det är ju så med egentligen all odling att man kan inte ha samma gröda på samma plätt år efter år, utan man måste variera, och det vet bönderna sedan långt innan Linné liksom, att man måste variera. Och ballväxterna har ju en roll där i växtföljden och en väldigt viktig roll, och framförallt om man är ekologisk odlare så tillför ju ballväxtodling kväve i marken i och med att de är kvävefixerade, så de tar kväve ur luften och lämnar alltså näring efter sig i marken för efterkommande gröda. Så ballväxtodling är ju någonting som är oerhört värdefullt. Det ersätter ju då naturgödsel och framförallt konstgödsel och sånt där. Och för ekologiska odlare så är det ovärderligt att ha ballväxter. Men man måste ha en odlingsföljd, så att man måste ju flytta runt ballväxterna på fälten eller ha dem med vissa intervall. Och du frågade förut om vi har tillräckligt med odlare, om vi behöver fylla på odlare eller konsumenter. Vi har tillräckligt med odlare, men vi ökar ju hela tiden antalet odlare. Men en sak som är rolig att konstatera är att det är fler och fler odlare som kontaktar oss, som vill odla, och alla våra odlare vill odla större arealer för oss. Och det är ju nämligen trevligt som odlare att kunna få odla för humankonsumtion. Odlar du ballväxter så är det ju som du sa inledningsvis, att det är mycket som går till foder och det är dåliga priser och sådär. Det är mycket roligare att som odlare att få producera livsmedel, såklart. Men vi behöver inte fler odlare, utan vi har en lång lista som väntar. Men alla våra odlare idag vill ha större arealer, så det är en fantastisk situation för oss. Apropå det här med djurfoder, kan vi äta de ballväxterna som djuren får? Djuren får världens käk. Ja, de äter ju väldigt mycket åkerbönor, eftersom det är någonting som är svenskt producerat och som kan ersätta importerad soja, för att soja är också ett vanligt foder då. Men åkerbönor, det är samma bönor som bondbönor, det är bara att de har ett annat format och lite andra namn. Men åkerbönor och bondbönor, det är ju fantastiskt mat. Vi har i vårt sortiment en skalad bondböna som du absolut måste pröva om du inte har gjort det. Den är helt underbar. Det går att göra en slät ljus hummus som är inte av denna världen. Prova det. Ja, det ska jag göra. Då kanske jag passar på att ställa en obekväm fråga till kockarna här då. Varför blir man gasig av bönor och linser? Hur kan man undvika den? Gunnar? Ja, det beror på vissa proteiner som finns i ballväxterna då. Men det är så här att det är ett självlösande problem. Därför att oftast när man inte är van att äta ballväxter, då får man så kallad flatulens. Det är det fina ordet. Ja. Men ju mer och oftare man äter ballväxter, desto mindre känner man av det här problemet. Och det är väldigt viktigt naturligtvis att man tillreder ballväxterna på rätt sätt. De måste koka enligt anvisningarna på förpackningen.
Det vill säga att man ska blötlägga dem först så att den verkligen blir rejält genomkokt, eller tillagad då om man steker den eller gör en färs och steker den rå så att säga. Så är det viktigt att baljväxten blir ordentligt tillagad. För att är den inte det, då kan man få magknip och gaser. Men är den ordentligt tillagad, så då är den ju helt ofarlig, och då märker man inte av problemet när man äter den ofta så att säga. Det blir en mycket angenäm upplevelse istället. Det kan jag skjuta in med ett litet tips, och det är ju att det finns ju såna här enzymtabletter man kan köpa på hälsokosten. Det är faktiskt, om man inte är så van, då är det liksom jättelugnt. Tar man en sån tablett innan man ska käka. Men Rune och Fabian, ni jobbar ju mycket med baljväxter, men liksom, vilken är den vanligaste formen ni använder den? Och vad ser ni, om vi pratar restaurangbranschen framåt, att de behöver ta lite större ansvar i det här och driva frågan. Vad ser ni liksom den största möjligheten för dem att faktiskt ändra på tallriken? Det som vi använder mest är väldigt mycket beroende på vad vi kan köpa in i en större mängd. Nu när vi köper in baljväxt så köper vi in det 800 kilo i stöten. Och det är just nu, i och med corona, så har det räckt ganska lång tid. Med tanke på att det fördubblas i vikt när man väl blötlägger. Så den senaste som vi har haft nu så har varit gulärt. Och nu så är tanken att köpa in lika mycket av rättviksärt. Och då använder vi bara det. Och visar och pratar om det på restaurangen. Och jag tror att det är en jättestor del att prata om det. Visa varför man gör det. Visa att det ska smaka gott. Men också, ju mer man pratar om det, desto mer kunskap får man. Och den kunskapen är super viktig med att ligga på med. Och det är ett jättestort ansvar som kock eller matlagare att berätta varför man gör de valen som man gör. Och att man ska kunna svara precis på alla frågor som gästen frågar vad det gäller råvaror. Det tycker jag det blir som en stolthet och en sån ryggrad i restaurangen, och likadant med all personal som jobbar. Att det ska kunna finnas en trygghet i att vi har gjort varenda val som vi har utifrån det mest hållbara sättet förhoppningsvis, och att det är det man vill kunna ta vidare. Vad fint att du tog upp det här med ansvar, för då tänker jag politikerna. Hur mycket ansvar tar de över den här baljväxtproduktionen och att vi ska äta mer baljväxter? Kanske Sara är bäst på att svara. Ja. Nu får du representera hela riksdagen här. Ja, precis. Nej, men alltså, det togs ju en livsmedelsstrategi för 2 år sedan. En nationell livsmedelsstrategi. Och det är den första i historien, i svensk historia. Vilket är helt fantastiskt. Där alla partier står bakom. Och där har man ju då målet, eller syftet med den, är ju att öka livsmedelsproduktionen i Sverige. Och en hållbarhetsaspekt, den här hållbarhetsaspekten är med. Så att jag tror att utifrån det så kommer vi, och det har man redan kommit igång med, att försöka öka baljväxtproduktionen i Sverige. Men jag skulle vilja säga generellt att det skulle behövas fler politiker som engagerar sig i frågan, för att fortfarande så den här kopplingen till alltså mat, klimat, miljö är inte jätteförankrad generellt bland politiker, skulle jag säga. Det skulle behöva lyftas mer. Och hur gör man det? Hur lyfter man den här frågan mer hos politiker? Eller rätt sagt, vad ska de göra helt enkelt? För att, jag menar, det är en sak att de sitter där och tycker till, men det är en annan sak vad de faktiskt gör för politik sen. Vad behövs då? Ja. Jo, men kanske då att man skapar förutsättningar för bönderna, för företagarna. Och för att som det ser ut idag så har vi nästan ingen infrastruktur när det kommer till att förädla baljväxter. Bönderna som jag har fått till mig har ganska lätt att börja odla. Men sen ska det ju också förädlas. Alltså det ska torkas, tvättas, sorteras och förpackas. Och vi saknar sådana byggnader helt enkelt. Ja, och hela logistiken. Så att komma in med stödinsatser där. Och där är det ju, då är det ju länsstyrelsen och regionerna. Det är deras ansvar ihop med kommunerna. Så att ligga på de kommunala politikerna att bevaka de här frågorna tror jag man kan göra som konsument, kanske. Får jag säga något där? För jag tycker ju att vi behöver politiska styrmedel. Det är helt sjukt idag faktiskt. Det är ju rena vilda västern där ute. Och då ska det vara fria val. Och vi vet ju hur mat produceras. Det är inte bara baljväxter som far illa. Det är ju matproduktionen i stort. Så vi behöver ju att någon politiker och många partier
sätta ner foten och visa vägen. Så vi har något att utgå ifrån som är schysst och inte som det är idag. Hur mycket pratar du med politiker, Gunnar? Inte så mycket, men jag håller ju naturligtvis med om det här. Jag tycker att det är en ansvarsfråga hos politiken att peka ut riktningen för ansvarsfull produktion och vad vi rimligen kan och bör äta. Det är självklart. Och vi vänder på det och tar det ur ett konsumentperspektiv, så har ju konsumenterna förstått att det finns ju väldigt mycket vi har lärt oss att vi behöver tänka på, till exempel köttets kvalitet och ursprung. Och det har vi lärt oss den hårda vägen via köttskandaler och såna här saker, att välja svenskt där det är transparent var det kommer ifrån och hur djuren hanteras och så vidare. Men när det gäller baljväxter så äter vi vad som helst helt urskillningslöst. 90% av de baljväxter vi stoppar i oss i Sverige är import. Och i de allra flesta fall finns ingen spårbarhet, och det tradas i Shanghai och i Singapore och Rotterdam, och vi vet inte vad det är för någonting vi stoppar i oss, faktiskt, ärligt talat. Även om det finns en massa märkning. Så jag tror att ur konsumentsynvinkel så ska vi ställa krav på att det ska vara svenskt. Leta efter svenskt. Leta efter transparens. Det ska gå att se var det här kommer ifrån. Och också att man förstår att djurhälsa, det har ju så att säga en motsvarighet när det gäller odling och produktion, och det handlar om jordhälsa. Vi kan inte misshandla våra jordar hur som helst, utan vi behöver tänka på, det är miljarder levande organismer där nere i jorden som producerar alla de här näringsämnena som sen hamnar i grödan och som vi ska äta. Och beroende på hur vi hanterar jorden så får vi olika kvalitet på den mat vi stoppar i oss. Vi ska vara medvetna om att alltså jordarna dör ut på grund av att vi utarmar dem och tar ut för mycket i storskaliga produktionen. Utarmar ju jordarna på grund av att vi tar ut för mycket näring, och utan att ersätta den då med att tillföra nya växtdelar och humus och så vidare som kan bli ny näring i jorden. Och det gör ju att de här levande organismerna där har ingenting att leva av. Därför att det förutsätter att det finns en växande grön gröda för att det ska kunna finnas liv i jorden. Och jordarna dör globalt, i ett globalt perspektiv så dör jordarna ut med ungefär 30 fotbollsplaner i minuten. Så bara under den tiden jag har sagt det här så har det ytterligare en area motsvarande 30 fotbollsplaner dött. Det finns inga levande organismer kvar som kan producera näringsämnen som ska finnas i maten. Alltså vi är på väg mot, långsiktigt på väg mot en katastrof. Vi behöver bli medvetna om att vi måste sköta jordarna på lika väl som vi måste sköta djur och ta hand om jordarna och se till att alla levande organismer. Vi har förstått att diversitet och mångfald, det måste finnas på jorden. Men det måste också finnas en diversitet i jorden för att mångsidigheten av olika näringsämnen ska finnas där. Så vi behöver alltså tänka på, var kommer maten ifrån? Var är den producerad? Hur är den producerad? Och ställa krav som konsumenter och som politiker. Annars så har vi ingen framtid. Jag tänker att vi ska börja avsluta. Men jag tänker att jag börjar med dig, Fabian, stackare. För nu får du bara frågan direkt. Du har ingen betänketid alls. Om du skulle vilja skicka med någonting. För att vi på Reformaten vill ju lyfta bort fokuset från konsumenten och prata med politiker och systemförändringen. Om du skulle få önska någonting av systemförändringen, vad skulle det vara? Får gärna vara något konkret så där som man fattar. För att det är en sak att säga att vi vill att politikerna ska känna till det här bättre. Men vad vill vi faktiskt ska ske? Vad är det en praktisk förändring vi vill se närmsta tiden för att vi är på rätt riktning helt enkelt? Du behöver inte börja. Om det är någon annan som känner sig manad så är det bara att hoppa in i den. Jag har två saker då, så det är snabbt. Att vi får märkning på restaurangsidan, är det ju fortfarande så att vi har ingen aning om vad det ligger på tallriken. Är det en entrecôte, så ja, det kan vara vad som helst. Alltså en ursprungsmärkning direkt på en gång. Vad är det vi stoppar i oss? För det är inte konsumenternas fel det här. Det är ju vi som är ansvariga för matproduktionen. De som producerar och vi som tillagar, det är vårt ansvar. Så
gästerna ska veta var det kommer ifrån. Och sen så skulle jag väl från politikerhåll se en långsiktig vision som heter 100% ekologisk. Så man sätter ned foten och visar vi vill åt det hållet. Närproducerat ekologisk, för då kan det hända stort dåd och ett konsekvent beslut. Inte något jävla mes med att lite grann och på sikt och vi ska bli bättre. För det händer ingenting. Det går förbannat långsamt. Nu så. Lite betänket ut fick du. Lite betänket ut. När jag gick i hotell och restaurang så var det ingen som helst utbildning i miljö eller ekologi eller säsong. Jag skulle tycka att det behövs att det är en utbildning för säsong och ekologi för de som går i gymnasiet eller ska lära sig att laga mat. På samma sätt som man ska lära sig att slå en majonnäs. Hur man ska tänka, hur man ska göra, ha ändrat beteendemönster i huvudet med att hur man lagar maten, att man utgår från vad som finns för att sen göra recepten. För just nu så lever vi oss precis tvärtom, att vi väljer recepten och sen så ska vi få in råvarorna och då finns de oftast inte. Att den kunskapen kommer in bland yngre och att de kan ta det vidare sen. Kanske redan i hemkunskapen, eller hur? Gärna, gärna. Jo, nej, men jag tänker på, eftersom jag jobbar mycket med barn och ungdomar och skolmat, så är det ju att få in skolmåltiden, att det ska vara ett pedagogiskt verktyg i skolmåltiden. För att det är en av de största utgifterna en skola har idag, det är skolmåltiden. Men den utnyttjas, alltså det är så underutnyttjat så att det är ett skämt. Både liksom råvarorna, den kompetens som finns i köken ändå, att kunna använda det mer, skala upp det pedagogiskt. Att politiken tar ett beslut att det ska användas pedagogiskt och det ska då gynna hållbarhet, en hållbar matkonsumtion. Det behövs. Så. Ja, jag har ju redan pratat om hur viktigt det är hur vi odlar maten och framställer maten, men jag skulle vilja ta det så att säga, i den andra änden. När vi äter maten så ska den inte göra oss sjuk och överviktig och att vi får en massa livsstilssjukdomar. Utan det är oerhört viktigt att det vi äter, att vi mår bra av det och att det är hälsosamt och väldigt mycket av det som finns i affärerna idag är ju inte tänkt att vara så att säga, sånt som egentligen gör oss friska och hälsosamma och kreativa individer, utan tvärtom. Någonstans i slutändan måste vi som konsumenter men också politiken arbeta för att skapa så att säga, förutsättningar för att vi äter saker och ting som vi mår bra av. Jag säger inte att vi ska sluta äta sånt som vi tycker är gott, utan vi ska framställa mat som vi mår bra av utav produkter som är goda och hälsosamma. Men någonstans måste det finnas ett hälsoperspektiv från en frisk jord till en frisk människa. Tyckte du där summerade saken väldigt bra. Så att, jag vill bara tacka för oss. Det här var som sagt vårt sista matprat på trädgården den här gången. Men jag lovar att det kommer mer. Och det känns väldigt passande att vi pratar svensk jordbruk en dag som denna när vi vann en EM-match. Heja Sverige! Heja svenskt jordbruk! Nu kan vi förändra världen, eller? Ja!